Hjärtligt välkomna till blogg nummer 6 inför The Scoring of the Shire turnering på Lincoln 2016. Och här har vi spelbord nummer 3. Det är tänkt som någon sorts ruinstad, kanske Mörkwood, eftersom det är lite psykedeliska färger här var. Kommer lite senare i veckan om gällande spelbord 4 och 5. Har det gått?